Sätström som vänder upp bakåt i egna försvaret. Han är väl i tandemålen, väl i tandemålen, lägger den till den andra backpositionen under Linus Pettersson. Ja, det är fan inget. Det är fel på gröjt då? Nej, den är för länge. Lite grann, men det är ett misslyckat försök som man kör av. Vad gör du då? Det blir alldeles för många saker. Jag lever på en gång. Och de blåtröjade till vem? Nej. Ska inte du ha ryck då? Nej, gör inte. Titta här. Vi kommer ju aldrig till Hörsälska. Varför det? Ni kommer att köra stan. Det var ju torsdags. Varför ska man ha stekt lök till lever? Hur ska man ha? Ska Tuva äta lever? Nej. Vad ska Tuva äta? Jag ska kyssa i munnen. Kyssa i munnen.